Och det märks att vi har kommit lite längre nu, för att nu är de flesta inne och förbereder sina lammrätter faktiskt. Visst är det det du gör, Daniel, där? Exakt. Ja. Och det är väl den trevliga... Vad ska du göra av det där? Jag ska baka min stek i savojkål. Jag har anatomistyckat ut innanlår, utelår, rulle och rostbiff. Och sen bakar det i kålen här tills det blir bra, helt enkelt. Och jag misstänker att du har preppat din fisk ganska långt då. Det ligger gömt någonstans och inte vi riktigt... Ja, den har jag gömt där bak. Jag kör proteinet först. Först lammet. Och jag ska även tryckkoka min bog. Och, så att det är nästa steg. Och sen drar jag igång med fisken så snart som möjligt. Jag tycker det är väldigt roligt att vi ser tryckkokaren komma in så bra i flera kök här. Det är ett snabbt sätt att faktiskt få mörhet i en lite tuffare köttdetalj. Ja, det är en väldigt vettig lösning på så här kort tid. Då, när man måste ju välja det alternativet om man vill ha en bra... Sen kan man ju samtidigt få en jäkligt god fond om man kokar rätt också. Mm. Det är ju smart faktiskt. Ja, ska vi titta på fisk- och skaldjursrätterna? Ja, precis. Också goda saker som dyker upp här. Men det ska bli jätteroligt att smaka här. Vi har sånt bra jobb, du och Anders. Vi ska ju få en tartar här på råräka med syrad grädde, vinbär och harsyra. Mm, och det är intressant att när man läser vinbär här så tycker man den är mycket mer normal och accepterad än hos Thomas när man läste blåbär som var lite kontroversiellt. Ja. Det är ju lite skillnad givetvis på bären, men det är ändå... intressant att det är med bär. Sen har vi en lättrökta råa lax med krispigt slag, jordärtskocka gånger tre, fänkålspollen och krasse. Och då har vi tittat upp där med fänkålspollen där. Och den är inte helt lätt att få tag på, va? Nej, men har man rätt kontakter så går det bra. Ja, och vi förstår då att varken jag eller Alexander har smakat tidigare att det är väldigt hög fänkålssmak på det. Ja, här gör, ja, jag har smakat till och med. Väldigt tydlig anis i den. Mm. Verkligen jättekul. Hur man fick fram den här, det var ju blommorna från fänkålen. Vildfänkål som man skakade ner i raster som man kunde komma åt de här underbara smakerna. Ja, den blev väldigt, väldigt intressant. Och jordärtskocka gånger tre blev också bara det lite... Jordärtskockan kommer tillbaka, den är med lite här. Nästa varje kök, hittills faktiskt. Men det är en väldigt bra, den är bra i säsong och den är bra i smak just nu. Ja, det går ju inte riktigt, alltså, jordärtskockan är ju en väldigt tydlig smak men samtidigt mild och mjäll och fin och går ihop med väldigt många andra smaker. Här ser vi nu då Daniel blandar köttet med en färs. Är det bara färs? Har du något ägg i? Eller är det, det är en muslinfärs kan man säga med lite äggbitar och grädde. Inga klister och grejer? Va? Inga klister och grejer? Nej, ingenting. Köttlim och grejer är inte min grej utan detta här är mer traditionellt. Helt naturellt. Ja. Det är väldigt trevligt att se. Så får man använda hela lammet också. Så. Ja. Då kommer in där naturligt. Ja, det är trevligt. Sen så om vi går vidare då på de här fem små rätterna då, som ska fram först ur köken så har vi sen ett sotad ostron. Med pepparrotskräm, fryst gurka och dill. Hur sotar man ostron undrar jag så här? Ja, det får ju... Får vi kanske se sen? Ja, det får vi se. Eller får vi då be senare då kanske om en förklaring från Daniel. Jag smiter iväg lite, Alexandra. Jag avslutar då de sista två smårätterna som vi frågar från Daniel. Det är ju då en grillad havskräfta med äppelfylld kålrabbi, rostad hasselnöt och citronverbera som kommer in där. Så vi har sett citronmeliss, vi ser ju de här smakerna komma in. Och sen slutligen då en tempura friterad skrej med råstekt broccoli, rosenkål, svampar, brynt smör och sojaemulsion. Och jag misstänker de sista två här är dina varma smårätter då. Och nu lindar du in fint köttet där. Lite precision och lite så man får med en fin teckning runt hela. Ja, och Daniel då hör ju i vanliga fall då till i bosatt i Kåseberga nere i Skåne. Eller? Mm. Ja. Fast jag har precis flyttat och sålt och flyttat till Ystad med familjen. Du har precis flyttat till Ystad, sa du? Ja. Ja, det är gott. Mitt i alltihopa. Och du har ju väldigt stor erfarenhet faktiskt. Du har varit fem gånger semifinal i årets kock. Du var ju finalist i Sveriges köttkock 2009. Mm. Vinnare i Sveriges möteskock 2014.
och även vinnare av tv-programmet på TV5, Köksmästarna 2014. Så du har ju tävlat en hel del, det är roligt att se det. Dina matupplevelser, säger du, är vinkokta musslor i Barcelona med fru och barn. Jag håller med dig, god mat ska man äta med de man älskar mest. Tack så mycket, Daniel Myllen. Jag tar mig till scenen för en intervju. Ja, och jag står här.